Hej hej, idag är det ju julafton och jag vet inte om den här videon kommer komma upp idag eller imorgon. Men jag tänkte i alla fall visa alla mina julklappar som jag fick hos min mamma. Och jag är verkligen jätteglad för allting. Och jag trodde att inte jag skulle få så här mycket. Så ja. Men jag är verkligen jätteglad för allting. Och jag tänkte visa det jag fick julklapp då. Och en av mina födelsedagspresenter. Och det jag fick med julstrumpa. Så kan jag börja med det jag fick i födelsedagspresent då. Och jag är så glad för det här. Men jag fick Justin Bieber's The Key. Alltså jag är så himla glad. Den luktar så gott. Och jag tycker det är typ finaste förpackningen någonsin. Den sitter här då. Och de här parfymen, det är 30 ml då. Så det är en parfym, en duschkräm och en body lotion. Och den luktar så gott. Så den är jag jätteglad för. Och då kan vi gå över till det jag fick i min julstrumpa. Så jag öppnade i morse. Och då fick jag först sån här extra tropical tuggummi. Och jag har faktiskt smakat ett av dem, är jättegoda. Och så när jag var på stan i söndags så köpte jag en grej till mig själv då. Så jag la i min julstrumpa. Och det var från The Body Shop, en sån här litet set. Och det här kostade 65 kronor och jag vet inte egentligen vad det är riktigt, alltså det för detta priset var. Men det är då en liten duschkräm, en liten tvål och två duschsvampar i. Och det doftar jordgubb då och den är jättegott. Och så fick jag också från Mary Kay då. Så fick jag ett set med, men det här var i sättet, ett jelly lip gloss. Så det är jättefint. En lip crayon i färgen Violet Love. Så, jättefin. En eye crayon i färgen Purple Smoke. Som då är en jättefin lila färg. Också jättefin. Det här, vad är det för något? Typ ett läppstift. För Mary Kay färgen Pink Cherry. Typ. Och så tycker man lite så här, jag tycker det är jättekul förpackning. Och så ser det ut typ som ett Revlon Lip Buzzer. Och jag tycker det är superfint. Och det är superduperfin färg. Ja. Och så det här använde jag i morse. När jag gjorde min så här Get Ready With Me. Och då var det här överskuggstrion från, ja, det är min kollektion då, som jag sa. Och det här är i färgen Tuxe Tuxedo typ. T-U-X-E-D-O. Och det är verkligen en superfin färg. Och det resta jag fick i min ljusstrumpa var, jag fick den här Julia-tidningen. Så, och då fick man med en Justin Bieber Always Believing CD. Och det är ju då typ bakom kulisserna film på Never Say Never, tror jag det. Jag har inte riktigt läst den, men det ska bli väldigt spännande att se den. Så fick jag också en gröna porkagristång. En Marabou Sensation Yogurt Raspberry. Så, den har jag faktiskt all smak. Det ska bli spännande. Och så fick jag en Toblerone. Och alltså, det här är så gott. Jag har ätit lite av den. Och det är då Marabous Bubbling. Så. Alltså, jag tycker det ser så kul ut. Det är så här bubblor. Alltså, den är så god. Ja, den här verkligen ser bra ut. Så rekommenderar jag starkt. Och så i min, ja, jag fick också den här i min julstrumpa. Och det är Yves Rocher duschkräm. Som luktar pink grapefruit. Så här ser den ut då. Och den här luktar alltså så gott. Den luktar så fräscht. Och jag älskar den. Jag fick också en påse med Stop Non. Och jag har ätit alla. Och så fick jag en klubba. Ja. Och så fick jag en sån här litet godishus. Men godis i då. Det var då allting jag fick i min julstrumpa. Och så tänkte jag gå över till det jag fick julklapp då. Av min mamma så fick jag den här smyckeshängaren. Som ser ut här då. Den från Tiger. Ja. Jag tyckte det var faktiskt en väldigt smart och gullig idé. Den då grön. Så. Ja, jag tycker den var jättefin. Så där fick jag min mamma då. Jag blev jätteglad.
Och av min lillebror så fick jag, alltså jag vill ha den här, och det är Miss Manga, L'Oréal Paris Miss Manga mascara. Och då är då, det här är ett typ julset som man får mascaran och en typ kajal, svart kajal till. Och jag blir så glad, för det här vill jag ta ett tag nu. Så det ska bli jättespännande att prova den. Och så fick jag två Real Techniques borstar. Jag har inte öppnat dem, men jag kan... Ja. Men det är då Real Techniques borstar, och jag blev så himla glad. Det är en rosa och en guldig. Så de ska bli väldigt spännande att prova. Och jag blev super glad. Och så fick jag också en EcoTools borste. En bronzer brush heter den. Och den är så här jättestor och fluffig. Och jag tror jag kommer använda den till det beroge och där. För jag använder inte bronzer. Men det här verkar jättebra. Och jag älskar EcoTools borstar. Och så fick jag också ett EcoTools eye makeup set. Så det är då ögonskuggsborstar. Det är 6 stycken små ögonskuggsborstar. Och en typ necessär med en spegel i. Och jag behöver, eller alltså jag har bara typ 3 ögonskuggsborstar. Och jag tycker det är lite jobbigt att tvätta dem hela tiden. Så det är jag jätteglad över. Och av min farbror så fick jag ett Kix, ett presentkort på Kix. Alltså jag blev så glad. Jag dog, för jag har verkligen velat ha så här presentkort. Så jag fick alltså 300 kronor på Kix då. Och jag är så glad. Så här är jag så glad över. Så tack så mycket. Och så fick jag också en till Justin Bieber. Redo Justin Bieber Someday. Jag har den här, fast den tog precis slut. Så, och jag älskar verkligen den här. Så jag är jätteglad. Och det är då en 30 ml. Och en, jag vet inte vad, hur mycket det är den. Typ 7,4 ml. Något sånt där är den där. Och så är det en body lotion. Och den här luktar så gott, för det vet jag som jag redan haft den. Så tack så jättemycket. Och så fick jag en till grej som jag har önskat mig. Och det är då Depend gel-lack grejen som sitter här då. Och alltså jag har velat ha den här så länge. Det ska bli så himla kul att prova det här. Så då finns det en sån här UV-lampa här i och några grejer. Och så fick jag till en remover och en nagellacksfärg. Det är färgen Raspberry Red. Så, ligger en liten orange på sig. Så jag blev så himla glad när jag. Och då till de sista grejerna, för att typ samma grej. Så fick jag, alltså jag var så himla glad när jag fick det här. Jag fick 6 stycken baby lips och alltså, jag har ett Dr. Rescue Baby Lips. Alltså, jag blev verkligen så glad när jag såg det här. För jag har verkligen velat ha det jättelänge. Och då fick jag först Cherry Me. Som är en mörkrosa rödig färg. Ja, och så fick jag Peach Kiss. Som är typ, ser som typ cola. Men den är så här orange. En lila med orange text. Och jag har aldrig luktat på de här, så det ska bli superskoj. Och så fick jag Pink Punch. Hydrate. Mint Fresh. Och Intense Care. Och det var allting jag fick då. Och alltså jag är så himla glad för verkligen allting. Och jag är hos min mamma nu. Och jag ska till min pappa imorgon. Och fira jul där. Så då kommer jag ju få lite mer julklappar. Så då kommer jag visa det i en till video. Men ja. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och jag är verkligen superduper glad för allting. Och jag trodde faktiskt inte att jag skulle få så här mycket då, som jag sa i början. Men tack så jättemycket om någon vill titta på det här. Så ja, vi hörs. Hejdå. Så nu är jag hos min pappa. Och jag har öppnat alla mina paket. Så då tänkte jag visa vad jag fick i julklapp här. Och först så fick jag ett par så här termoleggings. Och de verkar jättesköna. Och de fick jag av min farmor.
Och så fick jag ett presentkort på H&M av min faster och hennes kille. Så fick jag ett presentkort på H&M då på 300 kronor, så jag blev jätteglad. Och så låg det lite godis där också. Och så fick jag av min låtsas mamma i julklapp, fick jag ett till presentkort på H&M på 250. Så det är superskoj. Och av min pappa så fick jag alltså typ presentkort på Frölunda torg. Så jag fick 1000 kronor. Det är typ 10 stycken så här 100 kronor så då. Så jag kan använda i alla affärer i Frölunda torg då. Och det är superskoj. Så det var den här lilla videon, så hoppas ni gillar den, så hörs vi. Hejdå!